Sammanfattning. Att sammanfatta en text betyder att du återberättar något som du har läst, till exempel i en tidning eller i en bok. Något du har sett på TV eller du har hört på radio eller någon annanstans. Du skriver en sammanfattning för att återberätta det du har hört eller läst på ett kortare sätt än den verkliga texten eller nyheten. När du sammanfattar ska du visa att du har förstått det du har läst, sett eller hört. Du ska kunna berätta det viktigaste. Och då ska du berätta det med dina egna ord. Det betyder att du inte får kopiera texten. Du får inte bara ta hela meningar från texten och skriva i din sammanfattning. Utan du ska skriva med andra ord. När du ska skriva en sammanfattning så är det bra att kunna många synonymer. Alltså olika ord som betyder samma sak. När du skriver en sammanfattning ska du tänka att den som läser din sammanfattning inte har läst texten eller hört nyheten förut. Så du måste vara extra tydlig. Var också noggrann med att berätta var din information kommer ifrån. Var har du hört, läst eller sett det du berättar om? En sammanfattning svarar på olika frågor. Till exempel vad? Vad hände i texten eller i nyheten? Vem? Vilka? Vem eller vilka personer var med? Hur? På vilket sätt hände det? När? Vid vilken tidpunkt hände det? Var? På vilken plats hände det? Varför? Varför hände det? Tänk på att din text ska vara en sammanhängande text. Du ska inte skriva i punktform. I en sammanfattning ska du förmedla information. Personernas tankar och känslor är inte viktiga i en sammanfattning. Du kanske läser en artikel i Sundstads tidning. Det står så här. Igår morse, den 2 december, fick folkskolan strömavbrott. Så elektriciteten fungerade inte och alla skolans lampor slocknade. Eleverna kunde inte använda datorer eller iPads och sexorna kunde inte se filmen om Gustav III inför deras prov. Ugnarna på hemkunskapen fungerade inte heller. Ett tag gick det bra eftersom solen lyste in så eleverna kunde sitta och studera ändå i böckerna. Efter några timmar var det dags för lunch och eftersom matsalspersonalen inte hade kunnat laga någon mat bestämde rektorn att det skulle beställas pizza till allihop. Alla jublade när de fick höra det. På eftermiddagen började det bli kallt eftersom elementen inte fungerade. Temperaturen började sjunka så alla satt med sina ytterkläder på sig tills det var dags att gå hem.
Inte förrän sent på kvällen lyckades elektrikerna lösa problemet. Nu ska vi fundera på vad som är viktigt när vi ska sammanfatta artikeln. Hur ska vi säga detta på ett annat sätt och mer kortfattat? Folkskolan fick problem med elen. Eleverna kunde inte använda datorer eller surfplattor. Men de läste istället. Vid lunch beställde rektorn pizza till alla. På eftermiddagen fick alla ta på sig varma kläder, för det blev kallt. På kvällen fungerade elen igen. Så stod det i Sundstads tidning den 10 december 2023.